Page 167, translation. It seems impossible to find a daycare center for the children here in Emsworth. Det verkar omöjligt att hitta ett daghem för barnen här i Emsworth. Det här är då en stad. Either there is a really long waiting list of about 5 years, or we must pay a lot of money to have them at a private nursery school. Either or, antingen eller. Antingen finns det en väldigt lång kölista på ungefär 5 år. Eller måste vi betala mycket pengar för att ha dem på en privat förskola. It would cost more to have them there than what I earn at my job. Det skulle kosta mer att ha dem där än vad jag tjänar på mitt jobb. I just don't know what to do. Jag vet helt enkelt inte vad jag ska göra. I don't get any maternity pay anymore, but instead we have child allowance for the children up to the age of 16. Jag får inte längre någon föräldraledighet eller föräldrapenning. Men istället har vi barnbidrag för barnen upp till 16 års ålder. At least that helps to keep the wolf away from the door, as they say. Åtminstone hjälper detta att hålla vargen borta från dörren, som de säger. Det vill säga, det hjälper i alla fall till så att de överlever ekonomiskt. What's it like for you in Sweden? Hur är det för dig i Sverige? What do you do when you have young children? Vad gör ni? Hur gör ni när ni har unga barn? Do you have nursery schools? Har ni förskolor? Dad retired last year. Pappa gick i pension förra året. De har bara ett verb, dad retired. He's lucky as he has a good retirement pension after all the years he worked. Han har tur. Vi säger har tur, de säger att man är tursam. As he has, eftersom kan det betyda. Så han har tur eftersom han har en bra pension. De har 2 ord för detta, retirement pension. After all the years he worked, efter alla åren han jobbade. I asked him if he would like to come and look after the children so I could go out to work. Jag frågade honom om han skulle vilja komma och titta efter, passa barnen, så jag skulle kunna gå ut och jobba. You can guess what he said. Gissa vad han sa. Eller du kan gissa vad han sa. But I can understand him now that he has time to look after his garden and go fishing whenever he likes. Men jag kan förstå honom nu när han har tid att ta hand om, look after, ta hand om sin trädgård. De har alltså inget speciellt ord för sin, sitt, sina. Finns inte på engelska. De säger his or her, hans eller hennes. Sin trädgård och gå och fiska när som helst han vill. Eller som han tycker om. Please write soon. Snälla skriv snart. And tell me about what life is like for you. Och berätta för mig, tell me, om what life is like for you, hur livet är för dig. What life is like for you, hur livet är för dig. About your new job and so on. Om ditt nya jobb och så vidare.
Do you still go out with that policeman you told me about at your last birthday party? Går du fortfarande ut med den där polismannen du berättade om på ditt senaste födelsedagskalas? Love from all four of us. Kärlek från alla 4 av oss. Jenny.